bästa godis från USA? Vi börjar med de här. De här är blåa och ska vara superstarka. Inte jättegoda. 5 av 10. Hot tamales. Ingen aning. Ska tydligen smaka stark kanel. Vi provar. Det smakar alltså stark kanelbulle. 2 av 10. Face Twister Sour Slime. Vi börjar med strawberry. Det här ska alltså vara surt som bara den. Jag gillar ju supersurt, så att det här var ju gott. Nu tar vi den som smakar äpple. Mm. Grönt äpple. Mycket bra. 8 av 10, 10 av 10. Mycket bra. Jag vet inte om de här finns i Sverige. Sverige. Men.